vi skulle starta eget med ny salong ville vi från början ha något som var enkelt och smidigt att hantera. Och det kändes bra med Wavy från början. Kunderna uppskattar att det är en smart och smidig app. Det är inte bara för kunderna appen är behändlig, utan för oss företagare också. Det går jättesnabbt och är supersmidigt att boka. Starta appen, välj salong, välj frisör, välj behandling, bekräfta bokningen, sen är det klart.